Magen krånglar och hon klagar över värk i flera dagar. Spara är både frisk och klok och har nu en sparbanksbok. När man var liten kom då sa de alltid så här: ät upp din broccolipaj nu, annars skickar vi den till barnen i Afrika. Tycker du att vi gör tillräckligt för de länderna som svälter? Ja, ni försöker. Vi? Är inte du med? Du bor ju här också nu. Ja, vi försöker i alla fall. Tycker du det? Att vi försöker så det räcker? Mm. Så det räcker, man kan man kanske... Man kan räcker och räcker. Jag tycker det... Skulle vi kunna göra mer? Ja, det är klart. Kanske det, men det är bra att vi försöker i alla fall. Liksom. Man ska ju inte skicka allt man äger till Röda Korset. Eller... Man vet ju aldrig egentligen om de... Om